Lördagskvällens ritual, en digital kanal. De pratar om världen från stort till smått. Från politik till tarot, inget lämnas åt måfå. Från nyheter till stjärntecken, de reder ut att du inte hinner tänka. Ja, men du, lite snö är det. Ja. Har du varit ute och skottat något? Nej, inte jag. Nej, inte jag heller. Det finns de här som har hand om att. Ja. Men man blir ju lite så här fundersam när man hör om snöoska. Ja. Vad är det för något? Ja, jag har hört det förut, men jag har aldrig sett det. Nej, jag har aldrig hört och inte sett heller. Jag tycker det är så mycket konstigt nu för tiden. Vi lyssnar. Oj, vad var det? Vad fan var det där? Jätteläskigt. Nej men gud, det är blixt och dom där. Jag blir livrädd. Fast jag är rädd nu. TV4-teamet ska precis till att vara med i Efter 5 sändning för att berätta om snöovädret när det plötsligt börjar blixtra och dundra. Ja, det där har jag aldrig varit med om. Nej. Snabbt skyndar de sig från den öppna platsen så de är skyddade från nedslag. Det har ju liksom börjat blåsa upp ordentligt. Och någonting som jag aldrig upplevt överhuvudtaget här uppe under en vinter. Ett blixtnedslag precis bakom oss här för en liten stund sedan. Vi var faktiskt tvungna att flytta oss från den här öppna ytan. Och då händer det igen. Något för meteorologerna att svara på sen vad det berodde på. Ja, ni hör ju själv. Nu kommer nästa blixtnedslag här. Åskan går alltså här vid Höga Kusten. Det är ett sommarfenomen, men det kan förekomma på vintern i samband med såna här kraftiga skurar, snöbyar som vi har. Då blir det uppladdning i molnet och då sker en urladdning, en blixt, även fastän det är minusgrader. Snöar, ge er inte ut i trafiken. Ni har risk att bli stillastående. Ja, och de skriver som att snön kommer från rymden. Det är mycket besvärliga förhållanden. Ja, men vad fan trodde ni? Det är ju vinter. Vad trodde ni? Grus och shorts. I Norrland, hörni. Då kikar man ut genom fönstret och säger: ja, hörni, det snöar. Sen går man ändå lite snabbt bara. Men i södra Sverige, hörni, nej, de ska tåg vara inställda, skolor stängda och någon tant gråter på direktsändning. Det är som en dokusåpa där nere. Risken att bli stillastående är hög. Vi har kaffe, spade, filt och tid. Vi är för fan uppväxten i stillastående. Och så säger de röd varning i Västernorrland. Det betyder inte stanna hemma för oss. Det betyder kör lugnt och försiktigt. Och så se till att hälsa på alla du möter nere i diket. Nu ska jag skotta vidare så jag får ut bilen. Hoj på er. Men du, Ja. det kanske var alla de där insekterna som gick åt hälsefyr som de kan hörde. vara. Tror hon sörjer nu, Ursula? Ja, vad listen hon ska vara. Europas största insektsfarm har gått i konkurs. Ja, och hon som skulle ha det på sin fina middag här. Ja. Ja, tror du de äter sånt skit själva? Nej. Nej, jag tror ju inte det heller. Det finns mycket man kan inmundiga som är mindre lyckat. Ja. Deadly drink for your kidneys isn't alcohol or soda. It's something far worse, hiding in your fridge right now. This one drink is destroying your kidneys faster than alcohol ever could. And if you drink it, it's not your fault. The mainstream media made you believe it was harmless. It's made in a chemical factory. It's highly toxic to your kidney cells. It's loaded with high fructose corn syrup, the worst synthetic sugar you can consume. Your kidneys treat it like poison, causing inflammation and forcing them to work overtime to flush it out. It's packed with caffeine that spikes your blood pressure and dehydrates your body, making your kidneys work even harder. And it's filled with preservatives like sodium benzoate, which can turn into benzene, a chemical used to make plastic. Inside your body. If you still don't know what I'm talking about, it's energy drinks. People don't realize how much damage these drinks cause to your kidneys, and once the damage starts, your system struggles to repair itself. But wait, don't these drinks give you energy and vitamins? Wrong. They don't give you energy. They steal it from your future. They shut off your brain's fatigue signal, forcing your body into overdrive. Your kidneys stay in constant fight or flight mode, slowly draining you from the inside. Ja. Robert Kennedy, han kanske inte dricker sånt heller. Det tror inte jag. Det tror inte jag heller. Jag tycker inte man ska inmundiga fluor heller. Nej. Från 20 januari så vill de att alla vattensystem ska ta bort sin fluorid från det vatten man ska dricka. Tycker jag låter bra. Alltså man blir ju lite mörkrädd. Det är industriskräp som man associerar med artros, benfrakturer, bencancer, förlorad IQ, neurologiska skador och sköldkörtelskador. Konstigt.
Och är det så att man vill ha en bra natur kring sig, då ska man nog inte köra fyrverkerier. Nej. Jo, det var jag och Lilja här som satt åt frukost här inne. Och då fick vi syn på att det var en liten vovve på våran farstukvist. Och vi kände igen honom direkt. Att det var Acke som stod där. Men vi var lite rädda att han skulle springa bort igen. Så vi pratade med honom genom dörren först och se om han reagerade. Men han verkade inte bli rädd, så då öppnade vi dörren försiktigt och sa kom där Acke. Och då så gick han in. Han skakade lite och var hungrig. Ja, han frös, han skakade. Han var ju inte alls så rädd som han hade trott att han skulle vara. Utan han var ju väldigt glad att vi öppnade dörren och släppte in honom. Och så gav vi han lite vatten och värmde han och tog bort alla isklumpar han hade i pälsen. Hårda bollar var det på hela han. Lilla Acke. 5 dygn var han borta. Minus 16 grader var det någon dag där. Alltså det är för jävligt. Ja. Sen är det ju fler som inte klarar av det här med nyårsfyrverkerier. Det är en häst som vart skrämd av en fyrverkeripjäs som han avfyrade alldeles för nära. Hon föll och trots att veterinärerna satte in allt de kunde så hon kunde inte resa sig igen. Så de fick ta bort henne. Alltså det är för jävligt. Ja, det är det. Det här är också för jävligt. Ja, det är det. Vilma Andersson. Ja, alltså vi pratade om förra veckan. Robin heter han väl egentligen? Hon heter han. Han. Hon heter han. Ja, hon är en han. Han heter hon. Den. Det. Då är det någon som har skrivit någonting om hon, det på Facebook och döms för förtal. Skadestånd 15 000 till den nu misstänkte mördaren. Ja, de varnade för honom innan det här hände alltså. Ja. Alltså, nej, jag blir bara så trött. Jag blir bara så förbannad. Och vi fyller väl på med en stackare till. Ja. Ska en 16-årig elev verkligen dömas för hets mot folkgrupp för att ha sagt sin ärliga åsikt om hbtq-lobbyn? Det tycker inte jag. Vi har yttrandefrihet i det här landet. Men det tyckte svenskt rättsväsende, som dömde en elev i Kungsbacka kommun, först i tingsrätten och nu även i hovrätten, för att ha kritiserat en hbtq-organisation som besökte hans skola. Han valde några mindre politiskt korrekta ord och sen drog han igång allsång med bögarnas fel, varpå 20 klasskamrater stämmer upp i den här gamla klassiken. Organisationen anmälde det, polisen tog det vidare och rättsväsendet har nu dömt honom. Hade han varit vuxen skulle han ha fått 1 månad i fängelse, står det i domen som jag har läst. Men nu, eftersom han är minderårig, fick han istället vård. Han döms till vård att prata med en svensk socialtant 5 gånger om sina värderingar. Det påminner om något från DDR. När vi fick reda på det här i Alternativ för Sverige så agerade vi omedelbart. Pojken ska bland annat betala 1000 kronor till Brottsofferfonden. Vi drog igång en insamling till stöd för honom. Och nu har jag äran att meddela att över 40 personer donerade till insamlingen. Vi fick in 6200 kronor. Jag har nu också varit i kontakt med familjen och jag kommer nu att överföra pengarna till pojken. Så att han dels kan betala den här avgiften men också att han får några tusenlappar över som han kan göra något roligt för efter den här tråkiga behandlingen från svenskt rättsväsende. Hets mot folkgrupp, det hör inte hemma i ett civiliserat land. Ska vi se. Swish. Sådär. Det första som sägs då, vad är det här för bögerier? Och sen så försöker vi uppmuntra dem till att göra quizet. Och vara så här, för vi uppmuntrar alla och bara, man behöver inte ha alla rätt så länge man liksom gör sitt bästa. Sen så ifrågasätts det varför vi är där. Och att vi är där för att hjärntvätta eleverna. Till att vilja bli böger och få saker uppkörda i röven. Och att vilja vara trans och få kuken avklippt. Jag kommer inte exakt ihåg vad det var, men det fortsätter liksom. Uttalar sig väldigt nedlåtande och negativt om hbtqi-personer. Varav min kollega säger att men det här är ju faktiskt hets mot folkgrupp. Och blir ifrågasatt och säger sen när blir böger en folkgrupp. Men det slutar ju också med att det är bögarnas fel på en projektor och det är allsång. Tusen tack alla ni som donerade till insamlingen. Fantastiskt att se vilket stöd den här pojken har fått från så många människor runt om i vårt land. Hets mot folkgrupp ska bort, den ska avskaffas och hbtq-lobbyn ska portförbjudas från både förskolor och skolor. Tusen tack för att ni har tittat på det här. Ja. Ja.
Det handlar om det svenska rättssystemet, var det någon som sa. Ja. Jag hoppas att de tar tag i det snart. Nuno Loureiro. Han är portugisisk forskare i varje fall. Eller vad? Eller vad, ja. Just det. Han forskade om det här med, limitless clean energy. Jaha, Ja, det är bra. det är jättebra. Då får han ju mycket jobb framöver. Ja, det får han säkert om han fick leva. Det var den detaljen. Det var den detaljen. Fri energi med andra ord. Ja. Det är det ju ingen som vill Ja, ha. men det är ingen som vill ha. Nej. Nej. Han var född 77 i Portugal i varje fall och så har han massa utbildning och sådana här saker här. Och nu så här i 15 december då blev han skjuten flera gånger i sitt hem i Brooklyn, Massachusetts. För att fri energi vill man inte ha. Nej, Nej. det kan ju någon förlora pengar på. Ja, de som har en massa olja. De kan förlora pengar. Ja. Ja, och de som har Karlskoga Energi och Miljö kan förlora pengar. Ja. Det är många som inte tycker om fri energi. Nej. Det finns de som tycker att det där med mat spelar stor roll. Ska vi titta på dem? They told you that Alzheimer's is a mystery, that it has no cure, that it's just bad luck, or better yet, your genes, that it can be prevented, slowed down, or God forbid, reversed. But what if I told you that the truth about Alzheimer's is far darker than you think? They didn't tell you about the scandal. They didn't tell you about the data manipulation. And they didn't tell you about the billions they poured in to make their trillions work. Let me tell you about the story that's been kept in the shadows for years now. Before the 20th century, Alzheimer's was basically non-existent. Today, 5th leading cause of death in the world. Plaques in the brain were first discovered in early 1900s. By mid-80s, amyloid beta was identified, the main culprit and centerpiece of Alzheimer's theory. All of a sudden now, plaques and tangles were to be blamed for memory loss. And for decades, hundreds of studies tried to target amyloid beta to no avail. This theory eventually ended up being abandoned until 2006. In 2006, out comes this groundbreaking paper in Nature. To this day, it is the single most cited of all studies on Alzheimer's. It claimed true what hundreds of researchers couldn't prove for decades. The Alzheimer's community erupted. The funding poured in like candy. The drug companies all over it. Here's the twist. A scientist at Vanderbilt University in 2021 noticed something strange. The images, they seemed manipulated, and the forensic analysis confirmed it. Turned out the photos were altered to produce the results they wanted. Nature has since placed a warning on the study. Just a warning, no urgency, and the investigation continues and is still ongoing. No rush. Yet this could be one of the biggest scientific scandals in modern medicine. Why would they rush? Now here's the part they don't want you to know about. Alzheimer's is not primarily a brain disease. It is a metabolic disease. More accurate way to call it would be to say that it's type 3 diabetes, because brains of Alzheimer's patients can't properly use glucose for energy. What do you think is driving that? Sugar overload, processed foods, inflammation, sedentary lifestyle, toxins. Here's the kicker. Statin drugs that lower cholesterol. Your brain is made of fat and cholesterol. You lower cholesterol, you starve the brain. You starve the brain, you get memory loss, confusion, brain fog. Sounds a lot like Alzheimer's symptoms. What about that statin use? It's exponentially increasing. When Alzheimer's rates were low, hardly anyone used them. You'll never hear that. Why? Because fasting, walking, and healthy eating are free. They sell drugs that create problems, care homes that sedate, doctors that prescribe. Because the reality is, it's not about curing you, it's about billing you for life. Now you know the story they never wanted you to hear. They told you that... Sen spekuleras det i om man kan få demens av sticket. Ja. Sticket, ja. Ja. Det är väl mycket roligt. En 24-årig grabb i England, den yngsta någonsin med Alzheimers? Nej, frontallobsdemens. Ja, ja. Han hade en hjärna som var som en 70-årig man. Alltså det är så bedrövligt. Jag hoppas de tar tag i det här snart, för det behöver vara någon som faktiskt vågar göra det. Jo. De har börjat lite smått i USA i alla fall. Ja, det är bra. Han har tagit bort från 72 till 11 vaccin till barnen. Det är bra. Rekommenderade doser. Det är ju rätt stor skillnad. Det är ju 61 mindre typ. Ja.
Men det är lite tydligen vad jag förstår lite olika också. Det här är ju för att de ska kunna få gå i skolan, barnen, utan att ta de här. För det är de ju tvungna att ta för att kunna gå i skolan. Ja, Ja, för att få vara med på idrott. Ja. Men det finns väl de som sätter sig emot det. Som New York till exempel. De vill ju fortfarande ha alla de här. Ja, de har ju så mycket annat så där fyller de väl en funktion om de vill rensa lite. Men det här är ju det rekommenderade vaccineringsschemat. Det är ju inte ett förbud. Nej, det är det inte. Utan de har rekommendationer som är borttagna. Det är covid, influensa, hepatit A och B och rotavirus och meningokock. Den kocken känner jag inte igen. Nej. Så jag tycker det känns bra i alla fall. Breaking moments ago, the CDC has reduced the number of vaccine it recommends for children. Under the new guidelines, it will now recommend children receive 11 vaccines rather than the current list of 17, putting in line with the country of Denmark. The still recommended vaccines include the MMR shot. HHS Secretary Robert F. Kennedy Jr. said, quote, "This decision protects children, respects families and rebuilds trust in public health." That just in. Sen har vi Bobo Sundgren som faktiskt förlorar sin son till den här jävla sprutan. Han har skrivit lite böcker och han säljer dem, det är onlineböcker. Och vill du ha dem så skicka ett sms. Han skriver så här: "Jag har ingen försäljning och inga fysiska böcker. Allt är fritt tillgängligt som pdf och ljudböcker och det är ett valfritt om man vill stödja mitt arbete med ett belopp via Swish eller Vips." Och så hans telefonnummer där. Så är man intresserad och vill stötta så kan ju det vara ett tips faktiskt. Jupp. Visit Macron får man inte kalla för man. Varför det? Det vet jag inte. För då blir det faktiskt nätmobbing. Jaha. Ja, och då kan man faktiskt få fängelsestraff. Jaha. Det är 10 stycken som har fått nu. 8 månader, upp till 8 månader för nätmobbing. De säger inte att de får straff för att de har ljugit. De har mobbat henne. För att hon har snopp. Du, så taskig. Ja, visst är det. Ja. Frankrike. Det är lite rörigt där. Ja, det är värre röra än vanligt då. Ja, det är det faktiskt. Det är jätterörigt. Massa bönder som är ute och blockerar vägarna och tycker att det här vill vi inte ha, säger de. Nej, de vill inte. Vad är det de inte vill ha? De vill inte ha Mercosur-avtalet. Nej, det är surt. Det är surt som fasen, för de vill inte att EU ska importera billiga grödor från Sydamerika, Brasilien, Argentina, Paraguay, Uruguay tror jag det var. För att slå ut den europeiska jordbruken. Konstigt. Men nu ska faktiskt för att Ursula ska åka dit nu i början på nästa vecka, det vill säga veckan som kommer. För ett formellt undertecknande av det här. Ja, hon har ju gjort bra affärer med insektsindustrin så hon fortsätter väl. Ja, fast jag vet inte hur det blir med Argentina nu för det håller tydligen på att brinna upp. Oj, ja. Då är det varmt. Det blir inte mycket vete där inte. Nej, det är det inte. Sen kom det här i morse. Makaronen i en bunker. Ja. Ja, men du vet. Det är nog skönt att ha en liten bunker att krypa in i när det blir så mycket bönder i stan. Han gömde sig. Och så höll han visst till föga också. Nämen. Jo, det är ett stor seger för franska bönder. Macron har just kapitulerat. Så han säger att han ska säga nej till det här avtalet då. Tror du att Ursula bryr sig? Nej, jag tror inte det. Så att det är redan kört så att var inte så glada. Det finns inget att vara glad för. Sker mig igen. Ja, de är ute och protesterar på lite fler ställen i varje fall bönderna. Belgien, Storbritannien och Polen har också anslutit sig. Tyskland såg ju också något om. Det är tur att vi har de där bönderna. Ja, för i Sverige händer det väl snart nog ingenting. Nej. Svenskan är flat. Ja. England är de lite sura på sin regering i största allmänhet. 1 miljon har skrivit på en namninsamling för att kräva val. Jaha. Ja, den där snubben till höger där som jag inte vet vem han är, men det är säkert någon som man kommer att lära sig så småningom vem han är. Han ska till parlamentet och debattera nu på måndag. Jaha, ja. Det ser man. Ja. Ja, men nu om de har tagit Venezuelas snubbe där, han hade ju hand om Dominion-maskinerna. Så det kanske går att få ett val som det är nog med då. Ja, eller också kan man ställa in dem. Ja.
Tänkte inte på det. Det är också i England då. De skjuter upp lokalvalen i 22 olika områden runt om i landet. Hur var det han gjorde, han Zelensky? Ja, han har skjutit på vad heter det? Ja, på obestämd tid. Obestämd tid kan man säga att han har skjutit upp det. Ja, det är bra i demokratisk anda. Ja. Japan, där har de viktigare saker för sig faktiskt. Ja, de är roliga japanerna. I Japan har en katt blivit den officiella stationschefen. Ja. Men alltså... ja. Och så har man två till som är suppleanter. Nej men. Jo. Du förstår, jag tycker den är så fin. Ja, den är jättefin. Jag blir alldeles kär i huvud lite på sned, medalj runt halsen och så kaptensmössa på sig. Det här är humor. Men vem går man till om man inte vill kissa på kattlådan utan man vill ha en sån där spolande toalett som personal? Jag vet inte. Nej. Ja, de löser nog det. Det tror jag säkert. Ja, Mette Fredriksson i Danmark. Hon var väldigt där i oktober, så sa hon att Ryssland hotar oss. Ryssland är det enda land som hotar oss. Och nu plötsligt i januari så är det faktiskt USA som hotar dem också. Jaha, det gick över alltså. De hotade från alla håll och kanter. Ja. 1946, the United States quietly tried to buy Greenland from Denmark, offering $100 million in gold, which would equal well over $6 billion today, but the Danish crown refused. Behind closed doors, Truman's advisors said Greenland was essential to defending North America as the Cold War was beginning, because its position between the United States and the Soviet Union made it the perfect place for radar systems, bases, and early warning networks. The talks felt less like diplomacy and more like a high-stakes real estate deal with maps, appraisals, and strategy memos laid out across the table. Denmark said no, but the United States still secured major military access and built Thule Air Base, which is still active today. And here's the twist that shocks people. That icy island the United States tried to buy looks enormous on the map, but that is mostly distortion. When you scale it correctly, the entire United States is actually more than 4 times larger than Greenland. De kanske ska dit och städa. Kanske det, ja. Om de hade baser skulle de väl ha tagit reda på skräpet, men det kan de få göra nu då. Ja, det är nog därför de ska dit. Det tror jag med. Ja. Han påminner mig lite grann om kakmonstret Trump för tillfället. Alla kakor är mina kakor, all olja är min olja. Om ni undrar vad Monroe Doctrine är, så är det en Trumps variant på Monroe-doktrinen. Och du sa inte Trumps variant utan du sa Trumps. Fast Trumps variant kanske är lite roligare. Men det där med This is our hemisphere, han sa faktiskt inte så. Det var presskonferens på Air Force One. Det var inte alls stageat och det var inte alls innehållit någonting. Utan det var väldigt spontant. Men det var ändå lite intressant. Han sa så här. So is that what you would say, that we're in the business of nation building now? We're in the business of having countries around us that are viable and successful, and where the oil is allowed to freely come out because that's good. It gets the prices down. That's good for our country. Now, we have a very sick neighbor. It's not a neighbor, but it's close to a neighbor. And that's Venezuela. It's very sick. Colombia is very sick, too, run by a sick man who likes making cocaine and selling it to the United States. And he's not going to be doing it very long, let me tell you. What does that mean? He's not going to be doing it very long. He's not doing it very long. He has cocaine mills and cocaine factories. He's not going to be doing it very long. So there will be an operation by the U.S. and it sounds good to me. Secretary Rubio mentioned. You know why? Because they kill a lot of people. Yeah. Secretary. Thank you very much. Mr. President, if you had to sum up Operation Absolute Resolve, would you say that it was about oil or it was about regime change? It's about peace on Earth. How is it peace on Earth? Peace on Earth. We got to have peace. It's our hemisphere. The Monroe Doctrine was very important when it was done, and other presidents, a lot of them, they lost sight of it. I didn't. I didn't lose sight. But it really is, it's peace on Earth. Thank you very much. All right, folks, Maduro has been captured in what is little as an 8-hour war comes to an end.
strikes in Venezuela, land strikes in Venezuela, with Maduro being captured. Now, why is this important? This is going to lead to the uncovering of 2020. Now you know the Clintons, Obamas, Brennans, Comeys are shaking in their boots right about now, folks. The war is on. This is just the beginning. And now we can expect some kind of deep state retaliation. So keep your eyes and ears open, folks. It's all being uncovered right now. Han svarar precis som vilken Miss Universum som helst. Peace on earth. Jag skulle ha sett någon som stod i bikini istället. Vad hemskt. Ja, brorsan sa ju det att Irak hade weapons of mass destruction. Och Trump, nu säger han, de har droger. Men det här med drogerna, det vet jag fan vad jag tror på. Jag tror det är annat som ligger bakom. Om man nu släppte den där Honduras president som var åtalad för droghandel istället då, och tyckte att det gjorde väl ingenting. Han var ju så synd om honom för han förföljdes mycket orättvist. Jag vet inte riktigt vad jag ska tro. Ja, men det finns ju ingen som kan säga något som man tror på 100%. Fast det här tror jag på. Vi hade med den där förra gången som CIA och droger. Men nu ska det vara en liten förstoring här. Behövdes nog kanske. Ja, det behövdes. Central Intelligence Agency. CIA då kanske. Ja. De hade ett antidrogprogram i Venezuela där de skeppa 1 ton i princip helt rent kokain in i USA 1990. Säger de officiella myndigheterna idag. Ja. Ja, så jag vet inte vem det är som är skyldig till knarket. Men det här med att USA är i Sydamerika, det är ju liksom inget nytt. De har ju hållit på där hela tiden. Vad är det från 50-talet och framåt? På olika länder. Venezuela var 2002 också. Ja. Vem var det då? Var det Obama? Nej, det var väl han. Bush kanske? Ja. Någon av dem. Ja. Jag vet inte vem det var. De byter gubbar så ofta. Ja. Det brukar bli så himla bra när de ska gå in och göra sånt demokratiskt i olika länder. Vi kan väl hoppas för Venezuelas skull att han hade rätt där, Trump. För han sa att oljebolagen som ska in nu, de får ta rätt på det här. All infrastruktur är åt skogen, vägar, vatten, el, allt. Så det får de bygga upp åt folket och det tycker jag är lätt bra. Eller också är det gamla vanliga. Ja. Venezuela har 300 miljarder fat olja, världens största reserv. Irak har ungefär hälften. Nu börjar de prata i andra former här. Gaza har 1 biljon kubikfot gas och Libyen 50 miljarder fat. Vilken blandning! Ja, det var lite blandat. Det är ingen slump att krig är en gemensam faktor bland de här länderna. Västerländsk politik har alltid varit baserad på plundring av folk med början i utforskningen av nya världen, under vilken deras rikedomar plundrades och de ursprungliga invånarna utrotades. Mer än 100 miljoner rödhudar, alltså indianer, vilket uttryck, dödades och 20 miljoner förslavade afrikaner. Därefter koloniserade, exploaterade och förorenade de den afrikanska kontinenten som var den rikaste av länderna och förvandlade den till en symbol för svält, torka, efterblivenhet, spred sin överhöghet, plundrade guldgruvor, diamanter, olja etc. Det vi ser idag är moderna krig i Irak, Libyen, Gaza och Venezuela i modern stil men med samma mål. Att tjäna pengar överallt där det finns rikedom. Det här är den nakna och råa sanningen. Det finns ingen annan. Jo, det finns en annan sanning. För det finns så många sidor av det här. Det finns ju en lista på kongressledamöter som faktiskt har ekonomiskt samröre med före detta regeringen i Venezuela. Och jag letar inte hitta listan, men den kommer. Så jag tror det är så många bottnar i det här. Jag tror inte det är så här enkelt. Alla krig är bankernas krig. Jajamän. Det är de som tjänar på till slutändan. Och Israel. Ja, du säger det. Jag tror det står det. Ja, det står det. Då är det sanning. USAs övertagande av Venezuela är bra för Israel. Ja, säger USAs ambassadör. Israel, Mike Huckabee. För de har ju varit så här antisemitiska. Det är ord som jag avskyr mest av allt i det här laget.
Venezuela bröt banden med Israel 2009, slutade skicka dit olja och slängde ut ambassadören, gjorde de också. Och Benjamin Netanyahu gratulerar Trump väldigt mycket för att han har varit så djärv och gjort det här nu då. Ja, säger han. Ja, och jag lutar mig tillbaka med min popcornskrål. Jag tror att det är ett stort jävla skådespel alltihopa det här. Jag tror liksom inte på någonting längre. De får nästan sparka mig på foten så jag känner att det gör ont för att jag ska tro. Men vet du vad de inte har i Venezuela eller inte har haft? Nej. Nej, någon sån där Rothschild centralbank. Stackars Så nu gratulerar Natt Rothschild också Trump då. Ja. Som sagt, alla krig är bankernas krig. Ja, men de är ju väldigt glada i alla fall. Ja. Eller är de ledsna? Ja, det är väldigt delade meningar om den saken. Här tror jag faktiskt att de vill ha tillbaka sin diktator. Men? Ja. Ja, det är svårt att veta. Ja, det är svårt att veta. För det har varit väldigt olika bud om den saken. Ja. Alltså. De ser ju inte ledsna ut. Nej. Eller arga. Nej, de bara är ute och går. Ute på promenad. Tätt. Ja. Och så finns det de som absolut inte vill ha honom då också. Ja, det kan man nog tolka den här lilla filmen som att de absolut inte vill. De petar mellan benen, de kastrerar han först och puttar i kullan sen. Ja, det är inte lätt. Det är faktiskt inte lätt att veta vad som gäller. Nej, det är inte det. Nej. Och vem som är köpt och vad som är äkta. Det är jättesvårt. Men sen har vi Ulf Kristersson, för Sverige har under en lång tid påpekat att Maduro saknar demokratisk legitimitet. Inte minst efter valfusket 2024. Valfusk? Vad var det mer då? Hur var det med Bidén? Ja, man kan undra. Man kan undra. Han var ju Sveriges vän han. Ja, så är Löfven. Han var ju inte fuskad. Nej, men att det är valfusk har varit i så många länder som de har haft möjlighet att hjälpa med fusket. Ja. Jag tror vårt land inte alls med säkerhet står utanför där. Men jag tycker det är lite roligt om hon säger att han är illegitimatim. Ja, han är illegitimatim. Ja. Och det skulle jag väl kunna säga att det finns det fler som är. Nej, hur tänkte du nu? Fast den här det kan jag inte säga. Illegitima. Du har ju trashlat så jag kan inte säga det heller. Den är olagliga. Ja. Den där. Han tycker att Trump ska göra likadant i Ryssland och ta Putin. Jaha, tänkte han så? Han tänkte så. För han säger att Putin var illegitim också. Jaha. Ja. Men han kommer ju snart att få lite stöd. Ja, det kommer han att få. Krista Friland. Jag undrar varför han har en tvättkorg just till sina pengar. Och nu kommer den där tvättkorgen så ska hon åka till Ukraina och tvätta åter. Ja. Hon ska bli ekonomisk rådgivare. Och så skickade 22 miljarder från Kanada till Ukraina. Sen åker hon dit och hämtar lite. Ja, typ. Ja. Det är helt sjukt alltihopa. Och Steve Witkoff, Trumps sändebud, han säger att BlackRock ska ta hand om Ukraina. Jaha. Ja, men det är så de alltid har gjort. Ja. Det ska göra att det blir en robust ekonomi och så blir det en massa jobb också då. Men det här är lite lustigt för att de har ju faktiskt gått ut och sagt att de ska göra ett lagförslag där de ska förhindra att sådana som BlackRock köper upp mark hemma i USA. Ja, men det är väl skillnad. Det är sant, det är en jävla skillnad. Ja. Tänkte inte på det. Ja, Merz i Tyskland, han säger att Zelenskyj får inte tillåta unga män att fly från landet. Nej. Vad har han med det att göra då? Ja, man undrar. Ja, man kan verkligen undra. Så var det lite kul det här, eller kul. Men du vet, ryskflaggat fartyg med olja från Venezuela. Som då USA hade tagit. Ja, besättningen bestod av 17 ukrainare, 6 georgier, 3 indier och 2 ryssar. Är det kanske så att det Ukraina som håller på att skeppa ut olja och inte Ryssland? Man kan undra. Ja, man vet inte ett smack vad det är som händer överhuvudtaget. Nej. Och vem som är ansvarig för något. Ja.
Och Storbritannien och Frankrike ska i varje fall etablera militära nav i Ukraina för att skydda vapen och militär utrustning. Så han har Starmer där i bunkern också då och gör deals med? Förmodligen. Jag tror det kommer att bli jättebra när Englands militär kommer dit. De har ju nya kadetter nu också. Ja, de är fina. Xi Jinping. Ching ching. Xi Jinping. Han tycker att därför USA alltid gör rätt, så ska de göra likadant. Så ska de åka till Taiwan och ta deras president och hans fru. Ja, och Israel tycker att USA och Israel ska göra likadant i Iran och hämta deras ayatollah Khamenei. Ja, det är bara att åka och hämta. Ja, men för fan, Stockholm. Kristersson, varsågod. Varsågod. Och för Lindsey Graham, han säger det att Irans ayatollah borde låta Mossad-stödda demonstranter störta hans regim. Annars kommer han att vakna upp död. Hur vet han att han har vaknat om han är död? Det undrar jag med. Du kommer att vakna upp död. Okej? Ja, det vet vi det. Och i Aftonbladet så stod det att iranierna har fått nog, de protesterar på gatorna. Men de har inga traktorer då? Nej, de har inte det. Och det vet vi ju inte riktigt. Det är samma sak där som i Venezuela, att vi vet inte riktigt varför de demonstrerar. Nej. Är de glada, arga, ledsna, förtvivlade eller lyckliga? Vi vet inte. Nej, det är faktiskt väldigt svårt att veta, för vi förstår inte vad de säger. Nej. Ja, det är inte lätt. Nej. Men om man har en israelisk flagga när man skriver, då är det så att då vill de inte ha den islamiska regeringen där. Nej, då är det modiga iranier. Ja, då är de anti-islamiska republiken. Om det står Teheran Times, då vill man faktiskt ha den iranska regeringen kvar. Så det är ju kristallklart rörigt. Ja, kristallklart rörigt kan man lugnt säga. Mike Pompeo tycker att det är kristallklart i varje fall. Ja, CIA och Mossad kan göra magi tillsammans, säger han. Ja, har inte han trollat klart snart? Ja, det kan man undra. För att det är ju det är ingen hemlighet ens en gång längre att i de demonstrationerna som är anti-Iran, där har Mossad varit med och demonstrerat och dessutom lärt upp demonstranterna så att de ska lära sig att demonstrera. Har de haft lärare? Ja, det har de. Fast någonstans känner jag, det är ju så det har varit. Man tror ju att man har sett någonting spontant och äkta när man har tittat på sån här skit förra om åren. Men det är ju regi och det är sponsrat, det är intränat. Ja. Men vet du vad? Iran, de är likadana där. De har inte heller någon sån där Rothschild centralbank. Aj då. Ja, än så länge. Kanske går över. Ja, det gör det förmodligen. Och så stod det ju även i svensk media då att den här ayatollah Khamenei att han funderar på att åka till Moskva och göra som Assad och dra till Ryssland. Men så kommer det fram då att det är en Gabriella Wenger som är nyhetskorrespondent baserad i Tel Aviv som har skrivit de här sakerna som har spridits lite överallt i väst. Svensk media gick också på det. Ja, det krävs väl inte så mycket. Nej. Frågan är om hon som har skrivit det här också om att Iran planerar att mörda Syriens president, den här inga huvudhuggaren som jag inte kan utvisa. Men jag kan säga så här, är det någon större förlust eller? Det börjar kännas som att det... Nej, någon är det som hittar på det i varje fall. Och sen lite mer protester. I Tel Aviv, Israel, protesterar de också. Åh fan. Ja, där vill de ha Vad protesterar de mot där? Pedofilerna? Ja, de tycker inte att det går rätt till, helt enkelt.
Med mer rättsliga åtgärder eller vad 17 det var. Ja, jag vet inte. Det var något de inte var nöjda med. Det var något de inte var. Jag tror de inte, många är inte så nöjda med Netanyahu. Nej, okej, den tror jag på. Det har tydligen kommit fram lite nytt nu när det gäller 7 oktober. Vad som har hänt och inte hänt där. Så det är kanske därför som de är lite... lite ja, det kan ju vara lite så att han får sätta sig i bunkern han med då kanske. Jag tror han sitter i en bunker för jämnan. Lite lögner som han har spritt där. Ja, och så fortsätter de protesterna då i Pakistan. Där protesterar de också för de vill ha tillbaka den som de har stoppat i fängelse, den här Imran Khan som har blivit frihetsberövad. Det var ju länge sedan han blev frihetsberövad, men nu har de kommit på att vi vill nå tillbaka honom i varje fall. Ja, det kan man lugnt säga. Ja, vi har ju den här Baba Vanga som har förutspått att det ska komma ett alien spaceship. De ska komma i november, säger hon. Ja. Och vad var det mer hon sa? Ja. Naturkatastrofer, större jordbävningar, vulkanutbrott, extrema väderhändelser kommer att öka över hela världen. Ja. Och sen ska det vara ett stort betydande genombrott inom tidig cancerdiagnos. Ja. Och så ska det bli lite krig också. Och det är det redan. Ja, det är vi väl fan mitt i. Men hon kanske menar, eftersom hon gick bort i början av 90-talet, att det ska vara krutgevär och kanoner. Krut och kanoner. Ja. Ja. Hur ska vi formulera den här frågan nu då? Ja, jag har inte så stor koll på henne. Nej. Jag kan ju fråga då liksom hennes förutsägelser. Brukat de stämma? Vad finns det att säga om det? Ja, eller vad har de att säga om de här förutsägelserna? Kommer de att stämma? Så kanske. För annars kan vi ju gå och läsa på. Och vi orkar. Ja, precis. Det var ju den också. Nej, men det här hon påstår, eller de påstår i den här New York Post-artikeln. Ligger det någonting i det? Vi kan börja där, får vi se. Där är hon. Hon är lite woo. Hon gör förutspåelser. Det kan man ju säga att hon är. Jaha. Men det var väldigt vad den bråkar med att lägga sig. Eremiten. 4 bägare. 10 svärd. Dam i bägare. Ja, hon sitter där och lite borde. Just det. Jag tror att det hon förutspår ligger i linje med vad The Good Military också säger. Q eller vithatt eller inte fan vet jag vad man ska kalla dem för. Och att hon hade nog faktiskt kontakt. Ja, det tror jag också att hon hade. Men många har inte velat se det. Nej, så kan det nog vara. Och jag är fortfarande lite så. Ja, det är mycket så. Ja. Men nu var ju inte frågan vad folk ville se, utan frågan var ju, ligger det någonting i det här? Och här fick vi en 4. Så 40% av det där är kanske inte helt tokigt. Det kanske är rätt så rätt. Och då blir jag lite nyfiken, vilka 40%? Ja, det kan man undra. Men ja. Jag tror vi gör en ny läggning. Och kollar av vilket område det handlar om. Om det är känslomässigt eller om det är krig och bråk eller om det är pengar eller vad det handlar om. För det var ju faktiskt lite av allting här. Sjukdom fanns ju med där också. Så vilka är det handlar om? Spännande. Nu får vi ju svart på vitt här innan året är slut. Det är långt kvar. Ja. Jaha. En liten överraskning får vi i varje fall. Gravida kommer vi att bli. Nej, det ska vi väl inte tro. Mer känslor kommer det att bli. Ja.
Det där är cancerforskningen. Mm. Eller diagnostiken var de sa, va? Mm. Och där kommer ju att vara i början på någonting nytt de kommer att hitta. Vi kommer nog få besök i november. Ja, det får vi säkert. Vad har vi kvar? Mm. Det här är ju en ny resa. Ny resa, ja. Ja. Det Och blir, det står det ju blir faktiskt. en ny resa efter det. Inleda en ny era i mänsklighetens historia. Ja, och det. De kommer ju Från där. stjärnorna där. Ja. Party. Nej, men någon form av portal. Ja. Stämmer det in på Ja, någonting? det stämmer ju in på det. Mm. Tycker jag. Så det är cancerforskning, graviditet. Ja, men det vore väl för de positiva graviditeterna som slutar väl, de börjar ju bli allt för få. Mm. All over. Men cancerforskningen, den tror jag på. Den kommer de att, diagnostiseringen, den kommer de nog att kanske komma någon vart med. Det kommer nog en och annan rymdödla. Det har vi pratat om i många avsnitt med rymdödlorna. Och det behöver ju inte vara ödlor. Nej, det behöver inte vara ödlor. Absolut inte. Nej. Den där är jag lite... Det är ju ett halvmål. Ja. 2026 är ett halvmål. Så en delseger är gjord där. Ja. Ja, jag tar nog ett par kort till. En ganska rejäl transformation och även där då en nystart. Mm. Vi kommer i varje fall få nya verktyg. Ja, och det behöver vi. För vi har inga nästan som det är nu. Eller vi har, men vi har inte förstånd att använda dem. Så ska jag säga. Kommer att bli lite småkämpigt. Ja. Ja, det är ju nytt. Samtidigt är det är ju som det alltid är. Det finns de som inte vill se det nya som kommer. Men då tycker jag att det känns rätt så bra ändå. För det känns inte som någon jättenaturkatastrof här. Nej. Ja, hon spiller lite vatten där, det Ja. gör hon ju. Men sådana händer ju ändå hela tiden. Det är ju liksom inget torn som rasar. Nej. Det är ingen djävul som... Nej. Men då kanske det kan stämma lite grann då. Och det var ju bara 40% som var rimligt att tro. Då har vi lite cancerdiagnostik och så har vi lite aliens. Och så har vi lite känslor som kommer att få komma i dallring. Hemska tanke om vi får en massa botemedel mot cancer. Vem ska tjäna pengarna då? Nej, det var inte botemedel, diagnostik. Det var bara diagnostik. Ja, det har du men rätt samtidigt i. så är det väl så, ju tidigare diagnostik ju mindre läkemedel. Precis. Ja. Kan det vara så här att vi som faktiskt ändå inte är helt motståndare till att försöka förstå vad som händer, att vi kommer att känna oss lite nöjda med resultatet? Det är hemligt. Ja, men det står arkanan och då är det ju ett positivt svar. Men vi kommer inte att få se så mycket ändå. Så de där 40% är vår rätt. Tyvärr. Eller tack. Ja. Att det nog är. Ja. Hörrni, ha det så gott i snöröran. Ja. Så ses vi och hörs vi. Akta dig för den röda varningen. Ja, den är inte att leka med. Hej då. Hej, hej. Что же, бежавай. Ну и красавчик.